Jag har en funktion f av x som är lika med 3x plus 6 och jag ska beräkna f av 4. Så det betyder alltså att jag ersätter x:et med 4. Så jag skriver så här då, f av 4, funktionens värde när x är lika med 4, kan jag bestämma genom att ersätta x:et där med 4. Så det blir 3 multiplicerat med 4 adderat med 6. 3 gånger 4 är 12. 12 adderat med 6 är lika med 18.